Gustafsson lyfter in bollen, Padipa, och sen är det Alex. Och Abraham som har bollen under kontroll. Så är det någonting som har hänt där nere. Och så Abrahamsson. Det är riktigt vad som hände. Den smäll åt huvudet till. Ser lite otäckt ut. Ja, våren ska in. Rasmus Lindgren ser väldigt grogg ut efter den här situationen när han nickar ihop med Padibba och slår huvudet i mattan här och är till synes inte riktigt kontaktbar. Rasmus Lindgren som inte riktigt vet vart han ska ta vägen här utan stoppas av sina lagkamrater och han har nog fått en hjärnskakning här. Rasmus Lindgren, trist. För en annan utav hemvändarna, närmast från Groningen, Rasmus Lindgren som här slår huvudet i gräset här, eller konstgräsmattan. Och är inte kontaktbar överhuvudtaget.